systrar och vänner, si fader berg han skruvar och stämmer strängarna på fiolen och stråken han tar i hand. Ögat är borta, näsan i kluven, si hur han står och spottar på skruven. Ölkannan står på bordet, nu knäpper han lite grann. Grinar fiolen, grinar mot solen. Nya strumpor, himmelsblå.